Hjärtligt välkomna till Konsthallen, till Sollentuna kommun och till utställningen Vattenburen. Det är så att vi har haft en tradition att arbeta med akvarellister och Jacqueline Stare har varit en mycket positiv kraft och arbetat med flera, producerat flera utställningar. Och nu är det dags för att lyfta kvinnor som målar akvareller. Och jag lämnar ordet till dig. Tack. Alltså, jag är så stolt över den här utställningen skulle jag vilja börja med att säga. Den heter Vattenburet och den innehåller verk av 10 väsensskilda akvarellmålare. Stina Eidem, Anette Gustafsson, Margareta Jansson, Margareta Ljungertbo, Gunnel Moheim, Ingegärd Möller, Marie Ragnhult, Kersti Rogfeldt Strandberg, Therese Satek och Anna Törnqvist. Det finns ju så otroligt många bra konstnärer i Sverige som målar akvarell, både manliga och kvinnliga. Men vi var verkligen överens när vi satt. Det var helt fantastiskt. Det var Ricardo, det var Steffi Syr som är tjänstledig och jag. Och vi hade våra listor då. Och vi hade en lång reservlista också om någon skulle tacka nej. Det kan vi tala om. Att det blev den här utställningen, det sa vi att den skulle bli på vernissagen av 8 manliga akvarellmålare. Jag har katalogen här. Därför det var ett himla liv. Varför är det bara manliga konstnärer? Att sen har varit en utställning med kvinnliga skulptörer strax innan enbart, det var inte viktigt, men nu var det män. Och då så kunde Ricardo meddela att det ska bli en akvarellutställning med 10. Då sa vi inte 10, men bara kvinnliga konstnärer. Och nu är vi här. Och akvarellmåleri, det är ju något av en folkrörelse i Sverige. För några år sedan så sa man, hade man undersökt och sett att först kommer idrott, sen kommer körsång och sen kommer faktiskt akvarellmåleri. Så det är jättemycket folk som målar. Och uttrycka sig med färg, pigment, med vätska och ett måla på ett underlag, det är nog det första människan har gjort. Och det finns till exempel grottmålningar bevarade i Frankrike från 25 000 ner mot 17 000 år före Kristus. Och eftersom det hela tiden kommer ny forskning så kan man ju räkna med att man hittar, liksom, att man får förskjuta alla sådana här siffror. Det är så mycket jag vill säga så jag måste förskjuta. Vi skiljer på akvarellen som släpper igenom ljuset och papprets vithet och gouachen som är täckande, där är färgpigmentet täckande. Och använder man sedan den engelska termen som är jättevanlig utomlands, då är det watercolor painting. Och då är det ingen skillnad, liksom man talar inte om akvarell kontra någonting annat utan det ingår i begreppet. Sen är ju blandteknik väldigt vanligt. Och den som målar ortodoxt, alltså väldigt traditionellt akvarellmåleri, har ingen vit färg. Utan allt som är vitt i bilden är utsparat papper. Och för den ortodoxa akvarellisten så får man inte heller använda sig av svart färdig färg. Utan ska man ha svart ska man själv blanda till den. Det är jätteviktigt. Det var på 1700-talet som akvarellmåleriet växte fram som en egen konstnärlig genre. Tidigare så använde man akvarell till exempel i att illuminera böcker, att illustrera böcker. Och det användes också som skissmaterial. Men nu så blir det någonting självständigt. Och den här traditionen som börjar i England, den sprids ut över hela Europa. En akvarellmålare måste vara väldigt snabb och flexibel för att kunna ta vara på pigmentens egenskaper och pigmenten är egensinniga. Och det gäller att hela tiden vara på bettet så man följer med vad som händer. Man kan arbeta med vatten, vätska, pigment i vått och torrt papper eller annat underlag. Och man kan liksom hela tiden, det märker ni här i utställningen, hur fantastiskt olika alla dessa konstnärer är. Man uttrycker sin personlighet genom att vara nästan illustrativ till att vara starkt expressiv och flödig och gå utanför alla ramar. Och man kan måla idag med vad som helst. Penslar givetvis, det är traditionellt, men med fingrar, med kvistar, med svampar, med trasor. Egentligen vad som helst som sätter avtryck så som man vill ha det.
Sen har vi det här med papper. Och i Ingegerd Möller som visar sina allra första akvareller, då målar hon på väldigt enkelt papper. Man kan arbeta på handgjort papper av olika slag, rispapper och naturligtvis akvarellpapper. Och varje akvarellmålare hittar den typ och den gramvikt och den yta som han eller hon vill ha. Och åtminstone så gick jag ju hemskt länge och trodde att man kan inte ändra en akvarell. Det är ingen idé du som är dålig på sånt här försöker, därför en akvarell går inte att få någon ordning på. Fel är fel. Men man kan skrubba, man kan sudda, man kan tvätta. Kerstin till exempel, Råkfäst stranden, när hon har stora bilder så kan hon ta ut dem och spola av dem i trädgårdsslangen. Och det går jättebra med rotborste också om man bara har tillräckligt tjockt papper. En akvarell går alltså att jobba med och utnyttja de effekterna istället som det eventuellt blir i pappret. En akvarellmålare måste ha ett enormt tålamod och vänta ut färgpigmenten. För vill man gå in och arbeta så förstör man väldigt lätt om man är för tidig. Och kanske har man väntat för länge om det har hunnit bli för torrt. Och många som målar arbetar ju gärna med flera bilder på en gång. Just därför att kunna ta tillvara på olika torkningstider. Och sen har vi kataloger. Jag har intervjuat alla konstnärerna här, hemma hos dem eller i deras ateljéer. Och det finns alltså både från både den här utställningen Vattenburet och den tidigare. Och det blir en ganska bra bild med 18 nutida akvarellmålare i de här. Den här skulpturgruppen som vandrar runt. Och när jag såg den i en källare i utställningen i Karlstad så blev jag helt gripen. Det är gestalter som står och tittar på en tavla som det står och bara längtar du till. Och som ni ser, och det är ju jättekul med alla lapparna, när det ställs upp här idag på förmiddagen så fanns det inte en enda adresslapp runt halsen. Men här har besökare hela tiden skrivit någonting och hängt om sin lilla lapp om halsen på skulpturen. Och du har alla lappar som någonsin bosats. Och man kan ju se det på så många olika sätt. Och jag tror att när den visades i Finland så behövde lite extra mycket hjärtat om man tänker på de 72 000 barn som skickades till Sverige under krigsåren.